jag drömmer om vi mot världen. För första gången i världshistorien så kommer Hammarabis tävlingar att hållas på Vallebyskolan! Ser du? Wow, det är Hammarabis bok. Den måste vara värd 3 miljoner. Boken är borta! Vi kanske kan lösa fallet. Okej då, Maja. Lasse. Vem är det då som är tjuven, menar ni? Misstänkt nummer 1. Vaktis. Pluga. Död. Nummer 2. Bibliotekarien. Gamla böcker är ömtåliga. Och det här är min. Nummer 3. God morgon, barn. Engelska lärare. Sist, men absolut inte minst. Nya gympalärare. Men rektorn då? Skuld med henne, jag bara vet det. Alla är misstänkta på sitt sätt. Det kommer att bli svårt. Du är så gripen.